Hej allesammans och välkomna till en ny adventskalenderöppning. Idag ska vi öppna Schwarzkopf's Professional. Jag har redan öppnat Schwarzkopf. Jag vet inte, alltså ni vet, ni mobbar mig så mycket för hur jag säger saker, men jag kan inte säga på något annat sätt, I don't know. Men jag har redan öppnat deras typ Professional som är på frisörsalonger, där de hade typ en 4 eller 5 luckors kalender liksom, med fullstorlekar. Men det här är alltså deras vad ska man säga, deras 24 luckors konsumentkalender liksom. Jag har fått den här utav dem, men den finns att köpa på Lyko. Jag länkar den givetvis här nedanför. Jag har inte sett den någon annanstans, men det är möjligt att den finns någon annanstans. Men jag länkar den oavsett här nedanför. Och den är superfin tycker jag. Jag har öppnat deras kalender tidigare år också, och den har alltid varit helt ok och bra. Och vill man ha en hårkalender, så tror jag definitivt att det här kan vara ett stabilt alternativ. Om jag tittar, när jag tittade sist, tror jag för mig att den här kostar ungefär 1600 eller så. Men jag har ju som sagt fått den här utav Schwarzkopf. Så nu öppnar vi lilla kalendern, hörni. Lucka nummer 1 i den här kalendern är, vi får se vad det är i den. Vi ska se, vi ska se. Okej, ifrån deras Bonacure, så är det deras Repair Rescue Treatment. Och den här har vi fått i några andra kalendrar. Vi har fått den bland annat i fullstorlek i en annan kalender jag öppnat relativt nyligen. Men det här ska alltså vara deras Repair Rescue Treatment. Tänk lite, alltså Bonacure är ju deras serie typ som ska reparera håret. Och jag har inte testat den än, men jag sparade fullstorleken som jag fick i en annan kalender. Så jag kommer definitivt testa någonting framöver. Men kul liten produkt att få först. Lucka nummer 2 är en liten. Gud, det är en som är, gud, hur ska jag få ut de här? Det är en över som, det är bara en låtsaslucka. Gud vad random. Okej, i lucka nummer 2 i den här kalendern då, så har jag en All Blonde Light Mask. Och det är alltså från deras rosa blondserie. Och det är Lightweight Nourishing Regime for Fine to Natural Blondes. Jag är väl blond numera. Är jag inte det? Svårt att säga. Jag skulle säga att jag är lite råttfärgad eller lite väldigt, väldigt ljusbrun typ. But I am very light if I say so myself. Och det här är alltså blondserien, så den kanske jag ska testa. Alltså jag har testat en del ifrån märket, inte supermycket. Men en hel del ändå. Jag gillar ändå att det är några stycken fejkluckor liksom i den här. Så himla random, jag har aldrig sett det någon gång. Alltså det är några luckor som inte går att dra ut liksom. Lucka nummer 3. I lucka nummer 3 så har vi också från deras Bonacure, deras Color Freeze Treatment for Colored Hair. PH 4.5 står det på. Jag kan faktiskt inte tillräckligt mycket om hår för att säga vad pH-värdet och sånt. pH-värdet också i hårprodukter spelar någon roll. Men det gör det ju säkerligen, precis som att det spelar roll i ansiktet och så. Men det är, det står bara Color Freeze Treatment. Det står ingenting mer. Jag gissar att det är en mask som ska både återfukta alla de här grejerna som en mask brukar göra, men också bevara färgen bra. Så that's cool. 30 mil på båda de här. Jag tycker att det är ganska ok. Jag ser ju på luckorna att det inte är några superstora luckor. Och det är en ganska dyr kalender. Den är inte vansinnigt dyr, men den är ganska dyr. Så jag hoppas ändå att det är några av deras absolut bestsellers. Lucka nummer 4 då. I 4:an så har vi deras Fiber Clinics Tree Blonde Vibrancy Technology Shampoo for Colored Hair. Och då vet ni ju vad min önskan är när vi får shampoo. Jo, det är ju att vi också kommer få balsam. Jag hoppas verkligen det. Det här är i alla fall fri av sulfater, vilket betyder att en sulfater är det i produkter som ofta löddrar. Det betyder inte att sulfatfria produkter inte löddrar, men ofta är det liksom, vad ska man säga, tvålkomponenterna, man ska säga så, som löddrar och gör att det löddrar gött. Men jag har inte testat den här Tree Bond, men jag har sett om den här faktiskt. Luktar väldigt gott. Hoppas verkligen att vi får balsamet i den, för då kan jag verkligen tänka mig att testa den. Jag hatar att testa bara schampot eller bara balsamet, för att då tycker jag inte att man får hela testet, om man ska säga. Ni fattar. Lucka nummer 5 då. Vad har vi i den? I lucka nummer 5 så har vi, oh, också ifrån Blond, alltså samma som hårmasken vi fick nyligen, så har vi fått deras shampoo. Men snälla, hej då balsamet, eller hej då
masken som jag slängde åt fanders. Det går bra nu. Det här är i alla fall shampoo då i 50 ml lightweight nourishing regime for fine to normal blondes. Jag gissar att det är så alltså fine to normal hair och så om man är blond. Luktar också skitgott. Jag hoppas inte bara att vi kommer få schamporna och maskerna, utan vi behöver, we need the whole shebang, så att säga. Lucka nummer 6, 8, 7, 6 är här borta. Låt oss öppna. Oh, där har vi Fiber Clinic Shampoo for Unmanageable Hair. Så ytterligare ett shampoo. Nu ska vi se här, jag ska nog försöka nå den där andra masken som jag slängde åt fanders för att jag ska komma ihåg vilka serier vi har fått. Vi har alltså fått 3 stycken masker eller treatments och 3 stycken schampon hittills. Och de här måste ju vara lite i samma serie fast de gör olika saker för olika typer av hår. Den första var ju för färgat hår, den här är för unmanageable hair. Jag vet inte om det betyder att den är mycket mer typ så här utslätande eller liksom för att den ska bli mer manageable, perhaps. We'll see, we'll see. Balsam, balsam, come on. I lucka nummer 7 så har vi också Bonacure, deras Moisture Kick Treatment med glycerol for normal to dry hair. Och den här har jag testat. Undrar om den här kom i deras förra kalender, alltså inte året utan tidigare år. I'm not sure. Men där har vi alltså onekligen fått Bonacures olika. Jag tror att det är en bra grej, men ja... Vet inte riktigt vad jag ska säga om det. Kommer balsamen så kan jag typ förlåta dem. För det här är ändå, jag förväntar mig mycket shampoo, balsam och så. För det är ju ändå en hårkalender liksom. Men jag hoppas också att vi får lite stylingprodukter. För det har vi fått tidigare, vilket jag verkligen hoppas. Här har vi då fått Rich Shampoo i den här All Blonde. Mycket shampoo. Okej, det här är i alla fall Blonde Me All Blondes Rich Shampoo. Och den här tror jag är mer för mig. Åh, vad gott det här luktade. Okej, så jäkla nice. Det är i alla fall för lite, jag skulle säga lite torrare hår och så, eftersom den är rich. 4 shampoo, 4 masker i de 8 första luckorna. Vad tycker vi om det verkligen? Jag vet inte om jag ska vara helt ärlig. Inte bästa mixen, men det är ju inte för sent att rä ut det kanske. I 9 så har vi en treatment till i den här Fiber Clinics då, som vi har fått de andra 2. Så har vi fått deras treatment for normal to dry hair. Och som sagt, det står inga direkta beskrivningar, så jag kan inte säga så jättemycket. Det jag kan säga är att färgerna, jävla vad magnifika, fruktansvärt fina. Men en till treatment eller mask alltså. I'm not sure what I think about it. Var det 9 eller? 10 har vi här borta. Jag vill inte ha några fler shampoo nu faktiskt. Nu får det faktiskt räcka. Oj oj. Jag stoppar tillbaka dig. Nummer 16, du är lite ivrig. I 10 så har vi en Color Freeze Spray Conditioner for Colored Hair. Så det är vad jag gissar en, ett leave-in balsam eller liksom en balsamspray for colored hair. Jag vill veta hur det doftar, det är det viktigaste. Nej okej, det är inte det viktigaste, men jävlar vad god den doftade. Men det är alltså en spray conditioner. En helt annan typ av produkt då. Det var väl på tiden när vi är på lucka 10 liksom. Och här har vi då lucka nummer 11. Vet inte. Åh nej, hatar det. Den här kalendern är inte jättebillig hörni. Och jag hatar testers i kalendrar. Vi ska se ifall jag kan få in den här igen. Hihihi. Men 16 vill inte leva med mig alltså. Jag stoppar in den på plats igen. Det här är i alla fall Moisture Kick Shampoo och Treatment i Bonacure. Den vi fick alltså masken i. Och det här är samma, eller? Kick Treatment Glycerol. Så det är alltså samma produkt fast jag har fått en ja, vet fan hörni. I don't know. Kanske går förresten, nu när jag tänker efter. Undrar om, några av de här heter ju mask och några treatments. Undrar om treatmenten är tänkt att vara balsam. Nu när jag liksom läser de här olika, undrar om det är tanken. Jag vet inte det. När jag läser treatment så tänker jag hårmask, inte balsam. Det är liksom conditioner så. But I'm not sure. Och än så länge lite underwhelming kalender alltså. Jag hade ändå ganska stora förhoppningar om den här.
I lucka nummer 13 så har vi, ja, vad har vi i lucka nummer 13? Åh, okej. Vi har Osis Extreme Hold Hairspray. Det här är verkligen en av marknadens absolut bästa torrschampo, tänker jag säga. Hårsprayer. Osis Plus hårspray är sjukt bra. Jag har den i full storlek här bakom mig. Och jag absolut älskar den här. Jag vet att det inte bara är jag som älskar den här. Den är sjukt bra. Det är extremt bra hold i den. Så det blir jag ändå super super happy about. Och jag hoppade över 12, eller jag gick direkt till 13. Sorry, not really sorry. I den här så har vi fått Treatment Mask Vibrancy i den här Fiber Clinics-serien. Och det får mig ju att undra om det här liksom är tänkt shampoo och treatment. Eller om det ska vara balsam efter. Eller efter, ni fattar. I cannot say, men ytterligare en treatment. Mycket hår grejer, men mycket same också. Det tycker jag är lite tråkigt med tanke på hur mycket spännande och roliga produkter märket har i sitt, sin, ja. Där har vi ytterligare då ett shampoo. Men jag vet inte, ja, då är det då samma som den blåa. Så kanske att det här är tänkt, förstår ni? Det låter ju kanske som att det är så, förstår ni? De där matchar, om vi får också den lila treatmenten, då måste ju det nästan gå som balsam, eller? Shampoo, jag ska bara ställa den här så att jag vet vilka som är vilka. Men alltså frågan är ju, om jag ska googla det lite snabbt, är det så Schwarzkopf har ni mobbade mig så mycket hur jag sa det? Det är så alltid alla har sagt runt mig i alla år, det är inte rätt menar ni? Vad heter den här? Fiber Clinics. Frågan är ju som sagt om det är det som är tänkt, för då kanske inte ska vara lika. Fan vad snygga flaskorna, jag vet inte om ni ser. Sjukt snygga. Ja, kanske. Conditioner finns det, nej. Det finns någonting som heter conditioner. Så jag tänker nog rätt att det här är shampoo och hårmaskerna vi fått, inte balsamen. I don't like that. Jag vet inte varför. Sen har vi fått det från Bonacure, deras, wow, shampoo! Du kommer i alla fall vara kittad med shampoo och hårmask. Jag vet inte hur era hår är, men jag behöver lite tid för att testa ett shampoo och balsam också. Så att jag kommer ju, ja, shampoo i den serien i alla fall. Color Freeze-serien. 16, det är den här jäveln som har velat ramla ut hela öppningen. Ska vi se vad som gömmer sig i den. Där har vi en till mask i det här formatet då. Det är Rich Masken for All Blondes. Undrar hur de har resonerat i det här. Det finns ju lite olika sätt att resonera. Och jag vet att ni också brukar resonera lite annorlunda mot vad jag brukar resonera. Att jag tycker det är kul att få kanske enstaka serier som jag verkligen kan testa. I lite olika liksom så. Och här blir det väldigt mycket mask och väldigt mycket schampon. Jag vet inte, alltså tänder inte mig svin mycket när de har så mycket roliga stylingprodukter och så. Där har vi Repair Rescue Seal Ends for Damaged Hair. Och det här tror jag är mer av ett leave-in balsam. Som man lägger i, alltså tänk typ som en, något som du inte sköljer ur liksom. Och det är också då från Bonacure som vi fick förut. Här har vi liksom treatmenten och där är Sealed Ends. Som jag tror att man tar i efteråt. Det blir ju en typ av stylingprodukt fast samtidigt en vårdande grej. Eller vad man ska säga. Sedan har vi lucka nummer 18. Och i lucka nummer 18. Åh, jag har fått hem hela den här serien som heter Session Label. Och jag har testat dem allihopa. Jag älskar denna serie. Alltså jag ska göra lite mer hår. Nu när kalendern har lugnat sig lite så ska jag göra lite mer hårvideo typ på Reels och TikTok och så. Så ni kommer definitivt få se det här mer. Jag älskar den här serien. Jag har hunnit testa. Det finns allting i den här serien typ. Textureringsgrejer, det finns vax, det finns hårspray, det finns mousse, det finns rubbet. Och jag har älskat den här. Och det är en mellanstark skulle jag säga fixeringsspray. Hårspray heter det, till håret. Och den är mellanstark och den är ljuvlig faktiskt. Så den är jag jätteglad att ni får testa, för den är, it's really good, I must say. Jag kommer recensera det på något vis här framöver. Lucka nummer 19, men om ni ska testa någonting i förfärskaft och vill börja någonstans så tycker jag definitivt att de här svarta då, som heter The Session Label, är jättebra. Sen har vi fått mer shampoo. Nej, jag ska inte stänga de här. Nu kan inte jag putta in den här igen. Nu sitter jag och knucklar ihop den här.
Det är bara för att annars kommer alla falla ut. Det här är alltså lucka nummer 19 och det är ytterligare ett shampoo. Och det är deras Color Freeze shampoo. Det har vi redan fått för fan. Okej, lägg av. Vill inte, det är det värsta jag vet. Vill inte ha samma i två luckor. Jag vill inte det. Det är ett stort minus. Jag måste säga. Lucka nummer 20. Ska vi se här. I lucka nummer 20 så har vi en till treatment i en ny färg i den här Fiber Clinics Tree Bond serie. Och det är en mask som heter samma då, Fiber Clinics Treatment for Fine to Normal Damaged Hair. Och jag vet inte ens vad jag ska säga. Det är så jävla fucking mycket shampoo och treatment. Vill de inte att vi ska använda balsam eller? Vi har fått ytterligare ett shampoo. Vad ska jag säga? Jag tycker att det är tråkigt. Jag tycker faktiskt att det är skittråkigt, måste jag säga. Det här är deras Repair Rescue Shampoo. Och ja, det är ytterligare ett shampoo. Vad fan ska jag säga? Ni har ju hört mig rant om det här nog nu, känner jag. Lucka nummer 22. Och i lucka nummer 22. Shampoo. Det är bara shampoo och treatment i den här. I den här som vi precis fick då, som är treatmenten. Och jag måste ju såklart kika in på det här mer. Men vill de inte att vi ska använda balsamet? Eller behöver man inte det med treatmenten? Är det optional? Om ni vet det, lämna jättegärna en kommentar redan, för jag kan pinna den i kommentarsfältet. Men det känns ju onekligen sjukt weird, eller? Aldrig fått så mycket shampoo och balsam i en och samma kalender. Nu är vi på näst sista luckan. Det här är lucka nummer 23. Och i lucka nummer 23 så har vi fått en Moisture Kick Spray Conditioner. Det är alltså ett leave-in balsam eller leave-in spray balsam i den här återfuktande eller Moisture Kick serien i Bonda Cure, som vi också har fått en mask i. Ja. Och i sista luckan så är det lucka nummer 24. Så är det en antifrizz serum. Den här tror jag är i fullstorlek faktiskt. Det är deras i Osis serien också. Antifrizz serum då, som ska släta ut håret. Du kan ha det i både blött och torrt hår. Otroligt populär. Jag vet att OC-serien generellt är väldigt populär. Jag har inte testat just antifrizz-serumet, men alla volymprodukter och det finns ett typ ett sprayvärmeskydd som är skittrevligt i det. Hårsprayet är jättefint, jättebra. Men det här var liksom Schwarzkopfs adventskalender 2022. Och den som de gjorde sist, alltså det kom ingen förra året, utan året innan blir det ju då, den var mycket bättre, tycker jag. Alltså den var bättre på lite olika sätt, eller de var väldigt, de går inte riktigt att jämföra, tycker jag. För de hade fördelar och nackdelar båda två. Jag länkar den här uppe i liksom det här lilla hörnet om ni vill se på den videon. Men alltså den var, det var mycket mer stylingprodukter och så i, vilket jag tror att folk hade tyckt om. Det blir liksom, det är väldigt mycket shampoo och treatments. Och det är kanske inte vad jag hade förväntat mig i den här kalendern, faktiskt, om jag ska vara ärlig. Men vi har alla olika förväntningar. Lämna gärna en kommentar vad du tycker nedanför. Om du älskar den här och är sugen på den, så lämnar jag givetvis en reklamlänk här nedanför. Och om du inte är det, så tack för att du tittade ändå. Tack för att du kikade idag. Tack så jättemycket Schwarzkopf för den här kalendern. Och så syns vi igen supersnart. Hej då!